Välkommen till Bankjournalen. Det är mellandagar och det är den 28 december. Alla vi smälter julmaten, äter pizza, men nu ska vi gräva oss djupt ner i Kiss nyheter. Nuvarande och dåvarande medlemmar. Men vi kommer prata om finkultur från Washington och vi kommer prata om kaviarliknelser från Vinnie Vincent. Och vi börjar i Washington. Nu har ju den här tv-galan varit, men det är jäkligt svårt att få tag på rörliga bilder därifrån. Men vi kommer att ta en liten titt på vad vi vet. Vi kommer att titta på Cheap Trick, Garth Brooks som tolkade Shout It Out och Marcus King som gjorde en bluesig, soulig version av Beth. En värdig hyllning till ett band som nu officiellt är finkultur. Men vi tar en liten titt på några klipp ifrån galan. Theatrics. Now, let's take a moment to remember Ace Frehley. Men veckans stora snackis blir ju ändå Vinnie Vincent och hans nya singel Ride the Serpent. Prislappen är nu $225, vilket fick fansen att gå i taket. Och en fan skrev ett ganska långt inlägg till Vinnie på hans Facebook-wall och fick till svar ungefär så här. Se den som en analogi till kaviar eller fin konst. Alla har inte råd. Så enkelt är det. Och till de som klagade mest så skrev Vinnie Grow Death Up.
Vinnie är rockens ryska kaviar helt enkelt. Och sen har vi avdelningen drama, Eric Carrs flickvän, eller jag vet inte hur man räknar det här. Men Eric Carrs dåvarande flickvän Carrie Stevens går i en helt ny intervju till attack mot Paul Stanley. Hon menar att Paul ljuger i sin bok, och vi pratar ju förstås om hans Under stjärnan-boken. Hon menar att Paul ljuger när han hävdar att hon störde Friede vid Eriks begravning. Bland annat genom att sno trumpinnar. Men vad hände egentligen enligt Carrie Stevens? Vi lyssnar på en stund utav intervjun. And if you don't want to answer it, but Paul said, well, you took the drumsticks out of Eric's hands at the funeral. That's a complete fucking lie. I can't tell you how hurtful that is. Right. First of all, you don't take the most painful moment of my life and exploit it in your book to make money, you gazillionaire. That is wrong. Right. That is wrong. And I'm going to call you out for it. So... Det är ord och inga visor, och sista ordet är nog inte sagt i det här. Gene Simmons, en politisk flipperkula. Ena dagen så är han i Vita huset och kämpar för musikers rättigheter, och nästa dag så ber han amerikanerna att hålla käften och sluta klaga på ekonomin, allt enligt en intervju för CNN. Och det är snart nyår. Hur ska ni fira ert nyår? Jag vet i alla fall hur våra kompisar Tommy Thayer med flera kommer att fira sitt. Och det kommer vara i Portland på Ritz-Carlton, där man har en välgörenhetsgala. Där biljetterna kostar de svettiga $399, men en del går till välgörenhet via Thayer Family Foundation. Och sen så ska vi titta lite grann på Peter Criss och hans nya platta. Den kom ut den 19 december. Den är redan slutsåld i Sverige hos den enda som, jag vet inte om de fick ta in eller blev, ja, vem som bestämde vad. Men det är bara Bengans i Sverige som har haft den här. Och den är slutsåld. Och helt slutsåld. När de får in den på nytt framgår inte av hemsidan. Så att 8-åringen han levererar fortfarande. Och som sagt, Bandjournalen är bara en del utav Let Me Know Podcast. Och vad har vi gjort den sista tiden? Jo, dels har vi haft en uppesittarkväll den 23 på kvällen. Den livesändningen finns sparat, så den kan ni titta på när ni vill. Och där så fick ni, kära tittare och lyssnare, ställa så mycket frågor ni ville, och vi svarade på alla som vi kunde svara på. Det senaste avsnittet, det kom nu i fredags, och det är Roger Nilssons What's on your mind, där vi gör en djupdykning i Kiss sista månader år 1975. Det är alltså en årskrönika för nördar, av nördar, och den finns både som YouTube och som ljud, alltså Spotify eller vad du nu lyssnar på era poddar. Ja, det var väl det. Bandkedja Fax kanske ni undrar över. Kommer tillbaka nästa vecka. För att det var inte speciellt mycket nya plattor som kommer mellan dagarna. Typ inga alls. Så att jag sitter med gamla Vax från december och november och lyssnar på. Men vi återkommer inom kort. Gott nytt år och var rätt om er som vanligt. Hej då!